Hej och välkommen till Filmfolkets podcast. Vi som pratar idag är Göran, Johannes, Daniel och Björn. Dagens film är Asterix 12 stordåd. Engelsk titel 12 Task of Asterix. Filmen i korthet. Caesar har länge försökt att besegra gallerna trots deras uthållighet och speciella trolldryck som ger dem superstyrka. När en av hans centurioner hävdar att gallerna måste vara gudar så får han idén att de ska utsättas för en rad omöjliga prov. Om de lyckas så får de styra riket som Roms gudar, men om de misslyckas så blir de Roms slavar. Ja, men det är bra summerat. Det här är ju en film som man har kollat på ett par 100 gånger när man var liten och det känns ju som att det är en riktig klassiker. Dels att det är kul att se en film som är handritad. När vi har i dagens läge så är det mycket liksom som är datoranimerat. Även om det kan vara snyggt det också, men alla de här proven som de var med om, det är ju liksom det är underhållande. Allt ifrån när de ska typ springa mot den här atleten och slåss mot germaner och kastar spjut med en spjutkastare. ja. Så man fokuserar lite för mycket på ena armen. Ja, det känns ju som att han har fått typ en runkarm. Kort sagt, ja. Men det är ändå kul när de liksom lyckas överlista de som de gör proven mot. Att dels när de är inne hos den här trollkaren och Asterix lyckades överlista honom och sen har vi ju en av mina favoriter som har blivit på senare tid, alltså Dårskapens hus. Mm-hmm. Att jag känner att det är ju en satir mot hur den franska byråkratin är också, men man skulle ju egentligen kunna känna igen det från svenskt håll, att det känns lite grann som Försäkringskassan. När man ser dem liksom gå runt där i det här huset, att de ska fixa olika blanketter för att få det här kortet som de behöver. A38. Och liksom kampen om att försöka få den och att de måste liksom överlista dem på ett helt annat vis. Det fungerar liksom inte med styrka och liksom vara logisk. Det är mycket tålamod och sådana saker också. Ja, precis. Så det är lite kul. Hög igenkänningshumor i just den aspekten. Mm-hmm. Jag kämpade själv med Försäkringskassan i merparten av ett decennium. Så det är verkligen sådär. Ja. Det är ett fint visuellt exempel på hur man kan kännas behöva gå just i Försäkringskassans alla dryga och irriterande steg när man ska fylla in enkäter och vänta och förvänta sig att det blir något tidigt svar. Man får lite efterträdande. Just i Dårskapens hus ser man ju hur folket blir ju mindre och mindre som folk. Det kan kännas så ibland. Speciellt om man har att göra med frustrerande enkäter och tidsperspektiv som drar ut sig. Men det är roliga scener genom filmens gång. Den här är väl ganska välkänd utav många som har sett på filmen. Jag älskar verkligen musiken i den här filmen också. Otroligt lekfull. Oj. Jag har varit väldigt kreativ när de har gjort musiken. Den passar till allt de gör och ibland så känns det som att nu vad tänkte de här? Men det funkar. Alltså den gör den bara bättre. Den fyller ut allt tomrum som finns där. Oj. Eller ja, de få tomrum som finns där. Ja, men visst. Det vi sa om animeringen här, det är ju ett resultat av något som kallas för serigrafi. En sorts fotokopiering av originalteckningar som har gjort att den här filmen får väldigt handtecknad stil.
Och det är faktiskt den enda Asterix-filmen som har det. Ja, det är så de har fått djupet i liksom när det är i animationen. Det är ganska coolt. De har tagit flera bilder och typ gjort lager på dem. Det är faktiskt väldigt snyggt. Jag minns jag läste böckerna när jag var yngre. Väldigt snyggt tecknat. Och så alla de här effekterna, typ när det ska vara spöken och grejer, när det är genomskinligt. Det är väldigt snyggt på hur det är. De har gjort de lagren också. Obelix står där i den här kolonnen och slår i luften. Ja. Han kan inte skada en romare som redan är döda. Ja. Och missförståndet som är där när han ska försöka förklara för Asterix. Men även när de är inne i den där grottan, liksom att när de kommer in dit, då är det som att de får biljetter som att det är liksom ett spökhus där inne liksom. Att det är en sån attraktion, och det är liksom allt möjligt humor med, vad heter det, de som spelar tennis med ett skelett. Och så sen så helt plötsligt så när de börjar babbla att det börjar komma fram ett tåg. Ja. Liksom, det är väldigt mycket så här konstigt liksom ironi och brytande av fjärde väggen har vi ett par gånger. Oh ja. Så det är underhållande. Det är något som är unikt för den här berättelsen. Just att den är väldigt mycket metahumor och slår ner fjärde väggen och sådär. Och så framförallt hur den slutar. Som är väldigt speciellt. Kanske ett slut som Caesar själv hade föredragit. Men det blev som det blev. Den är inte baserad på ett seriealbum. I skillnad från de andra filmerna. Utan det gjorde senare ett album baserat på filmen. Mm. Jag älskar också när de är uppe på berget där och ska besvara en fråga. Frågan är så simpel att liksom, han undrar liksom, vilken av de här två högarna med textiler är mjukast och tvättats med det här tvättmedlet. Och då är det tvättmedel som gudarna använder. Så det känns mer som liksom en reklam för tvättmedlet. Och det var väldigt roligt. Klart att man ska ha reklampaus i filmen. Liksom. Ja. Ja, det var väldigt komiskt. Så det gillar jag. Jag älskar Obelix kommentarer många gånger under filmen. Skriker mot ett spöke. Vad otrevligt folk är numera. Ja. Smälter ner i golvet. Ja. Obelix har ju... Ja, han är inte rädd för att säga vad han tycker. Och det kan jag uppskatta i en karaktär. Ja, han är väldigt rak på sak. Ja, det är ju... Asterix spelas av Bert-Åke Berg på svenska. Och så han gör också rösten till DuPontarna i Tintin-filmerna. Ja, just det gör jag. Det är därför de låter så bekant. Okej. Och Obelix i Börje Ahlstedt. DuPontarna, ja. Ja, men det är också kul med den här utmaningen när Obelix ska typ äta upp allting i restaurangen, och det är liksom det är ju fan med mat som skulle kunna föda flera byar liksom. Och typ allting lyckades han äta upp liksom. Skämt är bara liksom, vad händer med kocken? Han verkar ha gått efter liksom förrätterna liksom. Fundera på vad fan var han åt nyss då liksom. Jag gillar när han kommer med kaviaren, värsta berg med kaviaren. Och så jätteliten bit toast komma med efteråt som ska vara till det. Ja. Kocken var ju helt ruinerad. Jätternas restaurang eller vad det hette. Helt slutsåld. Varenda smula hade gått åt. Och han var ju helt förstörd. Och drog sig vidare. Och så kom Obelix ut och frågade, som Göran sa. Ja, men han var ju precis klar med förrätterna. Vart är resten av? Det tilltympa också att han skulle klara sig genom en måltid. Inte hela restaurangens matförråd. Ja, jag tänkte, vad är det som skulle kunna gjorts annorlunda övriga tankar? Jag tyckte det var intressant med dubbningen. Liksom hur de
valde att göra olika röster. Den här kocken, han får ju en skånsk dialekt i den här filmen. Men i original så är han tänkt vara belgare. Och att utifrån det liksom att han ska ha den sätten att prata. Och så har man ju germanen, cylindrik. Som han får ju faktiskt ha en tysk brytning där. Ja. Ja. Så det skulle vara intressant liksom att veta hur de tänkte när de la på rösterna och sådär. Cylindrik, alltså det är, ja. Ja, men alltså de här albumen, de är ju full med sådana här ordvitsar som inte riktigt funkar i andra språk. Men alltså ibland så hittar man på något eget översättningar och sådär. Ja, vad de kunde göra bättre. Vissa scener så är det lite otydligt vad karaktärerna säger för någonting. Det blir bara mummel lite grann. Speciellt utan undertexter så var det lite svårt att höra bland annat vad en soldat sa för någonting. Utan det var ju bara mummel i slagsmålet. Ja, men det är ju typ alltså att han säger ta värvning igen, och typ när jag var liten bara liksom med tanke på att det var så otydligt så då tyckte jag att han sa ta välling igen. Så det är liksom det kan ju låta som ett pann nu. Men å andra sidan så var det ju där man kollade ju på kassettband och typ då har det säkert spelats in ett x antal gånger, så att då kanske inte den inspelningen var tillräckligt bra. Ja, det hjälper ju inte att ha sådana inspelningar och så sen ovanpå det ha en originalfilm som är inspelad på 70-talet. Mhm. Ljudsättningen blir lite annan kvalitet på än vad man är van vid. Ja, det graderas över årens gång och speciellt med ominspelningar. Det är lite därför man ser mycket sån här att en äldre film som är i, ska vi säga, en modern tappning, då är det liksom en restaurering. Och då har de ju ändrat mycket sånt där så att det ska höras bättre och med ljud och bild och allt sånt där. Jag tror det enda jag störde mig på liksom när vi började kolla på filmen, det var ju typ de här credits fyrkanterna som de har lagt till liksom i början när man hör melodin och allting, när de ska till slut komma till narratorn som berättar om historien. Så att det är väl egentligen det enda jag skulle kunna kritisera. Annars så tycker jag liksom att den är bra för sin tid och hur den är ritad och allting, och alla roliga ljudeffekter när det händer saker, typ att det är gnekande dörrar och musiken som för fram stämningen när de är på olika platser. Så att jag tycker verkligen att det är en klassiker. Minst sagt. Mycket atmosfär och mycket själ bakom karaktären och generellt hur de byggde upp filmen. Och sen generellt hur den är tecknad och hur den är ritad. Som sagt, väldigt trevlig klassiker. Kan se om den här filmen många gånger, men jag måste avstå för man vill inte bli uttjatad på en film man växte upp med på det här sättet. Funderar, är det någonting vi har missat? Nej, jag har sagt det mesta jag vill säga. Ja, men då kan vi väl gå in på eventuella idéer till nästa gång. Och jag tänkte, vi pratade väl fler om kolla på några fler komedier. Så att det finns väl några som vi pratade om förra gången. Och sen så har vi alltid hyllan, så att det finns ju alternativ. Ja, alltså jag har ju 2 hyllrader med bara komedier hemma, så det är lätt att fixa. Har vi någon åsikt att fortsätta kolla på Naked Gun? Vi hade väl någon kvar där som vi inte hade kollat igenom. Ja, vi har ju 2:an och 3:an. Så det är en box jag kan ta med. Men... Ja, det var kul faktiskt. Ja, jag gillar dem. Ja, men absolut. Det är ju kul med lite sån här slapstick-humor. Så att håller jag med om. Men jag tänkte om det inte är något mer så kan jag önska er hej och jag för den här gången. Ja, hej då. Tack. Hej då!